man sänka en trea till? Ja, visst gör man det. Gästerna har riktigt kommit igång. Får Luleå stopp på det anfallet i alla fall då. Via Griffin. Och där kommer en trea. Driver igenom och lägger ner sina femte poäng. Där kommer en trea väl. Jajamensan, Daryl Davis. Nästa hugga in det i sten att Jämtland kommer vinna matchen. Så blir det poäng då, Davis.